Jag bor i Djurås i Gagnefs kommun. De kallar mig för Gangsi, för här är vad jag är. Här ligger mitt i Sverige, så vi bor väl centralt. Här firar vi midsommar i 2 veckor minst. Alla goda ting, de sägs vara 3. Vi har systembolag och ko på en ICA-butik. En del dem skryter med Eiffel Tor och andra med Big Ben. Men vi har något som ingen annan har. Vi bor på ett ställe där älvarna möts. Där är det så vackert när solen ligger på. Åker man till Gagnef, ja då finns det en bro som är bland de äldsta som finns i vårt land. Alla goda ting, de sägs vara 3. Vi har flott Bro Lindberg Hall och djur mot klack. En del de skryt med Eiffel Tor och andra med Big Ben. Men vi har så mycket mer och kokse på. Åker man upp över kan man gå på något kul. Då kan man till Björbo där de spelar sin revy. Vill man ha spänning då tar man en tur. Man kan åka flotte på 5 forsens brus. Alla goda ting de sägs vara 3. Vi har Otilia Frissel, vi har Per Jons. Ja, en del den skryt med Eiffel Tor och andra med Big Ben. Men vi har så mycket mer att bjuda på. I Dalafloden och Lustgård i kommun, där kan man se valbörrar irra runt på byn. I Mörkfjäll till hytta ta en tur, åka till Lindby för att se på kultur. Alla goda ting de sägs vara 3. Men i Gagnef ja då finns det 1000 fall. Ja, en del dem skryt med Eiffel Tor och andra med Big Ben. Men vi har så mycket mer och kokse på. Om man är Gagnef så är det nu visst. Här finns det ju något både för infört som turist. Och skulle någon fråga mig, ska du stanna där? Så svarar jag då att nog ska jag här. För alla goda ting de sägs vara 3. Men i Gagnef ja då finns det 1000 fall. Ja, en del den skryt med Eiffel Tor och andra med Big Ben. Men vi har så mycket mer och kokse på. Men vi bor i Gagnef, vi bor i Gagnef, vi bor i Gagnef.